Hi all, and welcome to my YouTube channel. Today I want to show you what happens at the medieval fair when you have a knife thrower there and we have some fun after people left. So check this out. När man inte behöver kasta en själv. Går jag? Vi hade slutat filma va? Är det täckt där nu? Där är det inte täckt. Bra! Inte där Larsa, du är mitt i... Rakt bak, rakt fram. Jättebra! Mellan tårna. Jag ser inte ett filmar du?